Ja men tjena allihopa, Sassarna1 Ginger Gamer och ja, idag så ska vi fixa mycket först. Så, idag så ska jag göra en liten tutorial hur man blir en bättre hide-and-seekare på CS6 eller. Och bry dig inte om min tjocka mugg eller fan vad ni ser. Jag vet inte hur det kommer bli här, jag vet inte om det kommer bli deal eller något sånt där, jag får testa mig fram. Men jag tänker, det här avsnittet tänkte jag visa hur man behoppar. Hur man blir en bättre behoppare. Och det är många som har frågat mig från Counter-Strike om man kan göra några videos. Om jag vet inte vad typ av video, men ja, vi får se. I alla fall, ni som är nybörjare, ni kan jättegärna kolla på den här videon. Ni som är bättre än mig eller något sånt där, ni kan behöva gå in och gnälla på vad dåligt typ eller något sådär. Jag gör det bara för att jag vill hjälpa folk att bli bättre helt enkelt. Det här är en no-slow-server och snart är tiden ute, men jag kan ändå visa. Först så ska ni försöka kunna strafa, tajma strafesen. Och strafesen det är så här zitt, zitt, zitt. Sådär, fattar ni? Det här är en jättebra server att träna på, för det här är no-slow. Då kan du hoppa jättefort. Det är jättelätt. Så. Hur behoppar man Sightless? Jo, nu ska ni se här. Om ni kollar här på tangentbord och musen. Så ska ni tajma när ni hoppar till höger. Ska ni zitt, strafa åt höger. Och sen trycka på det. Strafa, nej, vänster säger jag. Vänster, höger, vänster, höger, vänster, höger. Ser ni? Då får man upp farten. Fast det här är no slow så är det mycket lättare. Men, och sen. Simple as that liksom. Det finns många olika sätt att behoppa på. Det finns såna här strafes, man gör såna här vanliga. Eller så finns det såna här runda man kan göra så här. Eller ja, det är typ de två, de är mest vanliga behoppsätten att göra på. Jag tänkte demonstrera lite när jag behoppar lite, så enjoy. We'll be right back.
idag så finns det ju lite olika sätt att hoppa snabbare på också. Om du vill lära dig att hoppa snabbt, lär dig att strafa snabbt då, så här till exempel så här som jag gjorde på videon som jag visade nyss. Det är ett bra sätt att hoppa snabbare. Eller så kan du göra så här då. Du typ high-jumpa så här då. Om man är riktigt bra på det, jag är inte jättebra på det, men då hoppar man om folk. Och det är jättebra sätt att hoppa om folk om man vill ta dem liksom. Så ja, hoppas ni gillar den lilla videon. Det kommer komma lite mer videos i framöver om tutorials och sånt där. Så glöm inte att trycka på gilla-knappen och kommentera jättegärna. Nästa avsnitt kommer det bli, ja ni ser, jag kommer visa hur man strafar. Och sen kommer jag visa, jag kommer inte visa det. Min kompis kommer visa hur man LJ-ar. Så hoppas ni gillade videon och glöm inte att, som jag sa innan, like och kommentera jättegärna vad ni tycker om videon. Så hörs vi när vi ses i nästa video. Hejdå! Hiders win. Kommer ta en rosa. Börjar faktiskt på mål. Denna fokus. Den här hette en kurs.